Här kommer Ulf bakom kulissen. Där kommer in emellan, in i mitten här. Välkommen fram. Välkommen. En applåd igen för tack. Bra utfört arbete. Jaha, då ska vi få tillbehören här. Är det jag som får börja då? Det kan du göra, så ja. Kan jag börja med att ställa frågan. Hur känns det? Okej. Okay. Det känns okej? Okay. Det är okej. Okay. Ja. Jag tror jag fick till det mesta. Det kändes bra, men tyvärr gick jag över tiden lite. Så att jag, ja, det var lite grann som vi sa tidigare. Det är ändå viktigt att man fullföljer, ja, det man har börjat på. Och det har du ju verkligen gjort med allting, med garnityren och med din tallrik. Ja. Berätta för oss, var fick du din inspiration till den här rätten? Jag gillar piggvar, tycker jag är jättetrevlig rätt. Eller fisk då. Och just kombinationen med krabban, dillen, så tycker jag att det liksom, det, man får en helhet som är rena smaker och mycket syrligt, mm, som fisken kräver då. Anders är inne i brandaden här nu. Nej, det där är den krispiga krabbkakan. Där var den. Som är brandaden med, ligger där. Mm. Ja. Och sen har du då den här terrinen. En terrin på kungskrabba och piggvar. Ja. Med lite citron och dill på. Mm. När man, ja. Det brukar vara så när man läser recepten så är det liksom romaner. Och när man sen får det på tallriken så kan det vara ganska enkelt. Och det här är fullständigt klart, men du har ju ganska mycket ingredienser i din rätt. Ja, det var väl där första året när man skickade in, man inte riktigt hade tänkt på allting, uppenbarligen bara. Men det har gått betydligt sämre på träningarna än vad det gick idag, så att jag är ändå nöjd. Ja. Anders, nu är det min tur. Du får äta. Jag kan prata. Ja. Väldigt härliga smaker, men du har mycket smaker i maten. Ja. Mm. Hasselnötterna tillför ju ett härligt krisp där. Mm. Men man får vara lite försiktig med nötterna, för att de kan ju ta lite överhand. Mm. Men du stekte ju piggvarna alla minuter, då blev det ju perfekt. Ja, men det, för mig så, jag är lite skolad i den gamla skolan. Mm. Jag gillar liksom det här att det ska stekas på framhjärna om man har tiden och förutsättningarna. Och sen i vissa tillfällen så kan man ju använda sig av att sous vide eller att förbaka. Men... Jo, det är väldigt många som cirkulerar nu för tiden. Varför fick vi ingenting i de här då? Nej. Det är den ena, det är bara den ena som är fylld. Det var meningen alltså? Den ena skulle vara fylld, det var den som stod på. Och den, titta på bilden, Anders. Den... Ja, den rasade ihop så att, tyvärr. Det är ett kritiskt moment med just den purjolöken. Men juryn fick sitt? Men juryn fick sitt fyllt i alla fall. Det är det viktiga för dig. Ja. Vi sätter inga poäng. Vi bara äter och njuter och kommenterar. Vi tycker du har gjort en härlig rätt. Har du någon kommentar, Rickard? Piggvarn, jättefin stekt. Kakan här, god. Mm. Du har en hög syra i såsen. Mm. Och vi hoppas att det passar. Ja, tanken är att den ska vara ganska syrlig för att just alltså ge den smaken som jag vill ha på hela rätten. Mm. Det är jag gillar väldigt syrlig mat överhuvudtaget. Fisken och krabban och det är ganska milda råvaror i sig själv. Så du vill matcha det med syran och dillen. Ja, exakt. Gott. Jag tycker jag. Vi säger som till de andra, pratar jag med mat i munnen. Ingen fara. Lycka till, Ulf. Tack. Tack för att du har jobbat. Tack. Bra jobbat. Tack. Applåd. Applåd igen.